Ja, innan vi börjar starta den här videon, nu undrar jag hur jag låter, så är jag pollenallergisk just nu. Jag är otroligt allergisk just nu. Det är gräspollen. Och det är juni månad nu också. För mig då. Ja, jag ska göra 50-50 challenge då. På två och det var länge sedan. För jag dricker ju bara typ en smak. Och det är kassis då. Och jag har med kassis också. Ja, så kör vi. Det är Golden Grape versus Cassis. Och då har jag 30 sekunder på mig att välja då. Vilken vill dricka då? Hur väl fett det är. Så, 3 minuter 10 sekunder på mig då. Nu ska vi se här. Nu ska jag bara fundera lite fort. Jag väljer väl Golden Grape då. För jag vet jättelänge sedan jag drack den. Ja, så det blir Golden Grape Del Sol. Yes. Ja, men då fattar jag väl som att titta på den här 50-50 challenge jag gillar. Och kommentera och prenumerera, sprinkla och dela. Dela som sen i alla ens video. Ha det så bra. Och drick något. Hej då.